Ja, nu förstår ni att jag skojar om det här. Jag tycker det är jättefint. Jag ska fan, om du vill, kan jag bli jätteskriven. Jag kan bli så knallkör. Ja. Han vill inte ha någonting, att du har någonting med hans barn att göra överhuvudtaget. Onkel Mac. Han kommer dra sig upp kontakt. Vad är det som är sådana som har andra barn? Du har ju barn. Och många. Man har ju fan barn. Ja, på det. Extra. Det måste man kunna säga. Fast varsin. Du måste bli hon. Winner Matty, Chanda Pavlov, submission.